Välkommen till del 4 av den här Var är jag-appen som håller på med GPS-positionering. Vi ska fortsätta här lite grann och förfina den. Vad vi ska göra nu i vårt main activity här är att vi ska ge lite olika kriterier för vår provider. Så innan vi har den här, tar den här provider, så ska vi lägga in lite kriterier. Och här då så ska vi använda klassen kriterier. För att välja en positionsförmedlare. Och då ser det ut så här. Kriteria. Och så tar vi kriteria med små bokstäver är lika med. Så skapar vi ett sådant objekt med hjälp av new. Och kriteria, parentes. Semikolon. Nu har vi inte importerat den här klassen, men vi håller ovanför där. Och så tar vi import kriteria som finns i android.location. Så. Och vad vi ska använda här är till exempel hur exakt man vill ha latitud och longitud. Och det gör man på det här sättet. Kriteria. Punkt. Och så väljer man där. Set. Accuracy. Har vi där. Och där har vi noggrannheten då. Som ska finnas där. Och då väljer vi. Kriteria. Punkt. Accuracy. Fine. Ska vi ha där. Så. Och nästa som vi ska använda oss av är hur mycket energi vi vill använda. Och då är det kriteria punkt set power requirement. Där och ska vi sätta nivån på den där då. Och då blir det en kriteria punkt power den här gången. Och vi ska ha low där för att spara lite batteri. Och vidare. Då ska vi ha tala om ifall vi behöver höjdmätning. Och det gör vi genom att göra på det här sättet. Kriteria. Punkt. Set. Altitude required. Så. Och där ska vi ha false. Helt enkelt. För det tänker vi inte använda. Vi behöver inte höjdmätning på den där. Och sen tar vi tala om ifall vi behöver kompassriktning. Och då blir det kriteria igen. Kriteria. Punkt. Set. Bearing. Required. Och där ska vi ha false. För det behöver vi inte heller. Och nästa är. Tala om ifall vi behöver hastighet. Det skulle kunna vara ifall man skulle ha något, ut och springer eller någonting. Men det behöver vi inte i den här appen. Så kriteria, set, speed, required. Och det ska vara false också. Vad händer nu då? False. Så. Det behöver vi inte heller. Och här är sista. Får det kosta något? Och i det här fallet får det faktiskt kosta något. Kriteria. Punkt. Set. Cost. Allowed. Och det ska vara true där. True. Så. Och semikolon. Så då har vi ställt in en hel del där. Olika grejer. Och sen då för här, vår leverantör GPS-position,
väljs ut efter kriterierna vi satt upp här. Och då ska det inte se ut så här, utan då tar vi bort med den där. Och här uppe så har vi faktiskt en location manager, ser ni? Den där, den ska vi använda. Så vi ska ta den med litet L då. Location manager. Och nu använder get best provider ut efter de kriterier som vi har då. Och här så vill vi använda oss de kriterierna, så vi skriver true och semikolon. Så nu väljs de här då ut efter de kriterierna som vi har här uppe. Så det är bara en fortsättning av det här då.